Det senaste dryga kvartsseklets omvandling och omorganisering av den offentliga sektorn och dess styrning och ledning har ju varit väldigt livlig och omdiskuterat. Och omvandlingen har ofta gått under etiketter som New Public Management, som redan nämndes, företagisering, marknadisering, managementisering. Men också omreglering, ibland avreglering och avprofessionalisering. Och under senare år också tillitsstyrning. Och vi har sett en utveckling, menar jag, med mer management, mer granskning och mer organisation. Jag tänkte blicka tillbaka på de här i och för sig ganska välkända reformvågorna. Och avsluta sen med några korta reflektioner kring vad betyder de här reformerna egentligen? Vad får de för, vad har de betytt ute i verksamheten? Och här blir det ganska mycket av reflektioner. För att vad vi forskare kanske har gjort är att vi har sprungit och funderat på vad reformerna är innehållit. Men i ganska liten grad kunnat se vad som händer ute i verksamheten. Och det kommer jag komma tillbaka till. Det är en av mina, så att säga, kritiska punkter här. Ska vi se så att jag gör rätt. Ja, det här alltså, menar jag, reformvågor. Och nu talar jag mest om organisationsvågor. Och det är en första sån reformvåg. Det är just det här som brukar kallas för New Public Management. Nu har ju New Public Management funnits som begrepp sedan början av 90-talet. Och det har liksom fått ny betydelse efterhand lite grann. Men det myntades av en brittisk statsvetare som heter Christopher Hood 1991. Och det var ju då en samlingsterm för de reformer av den offentliga sektorn som hade inletts redan på 80-talet, eller som hade skett på 80-talet, och som sen spreds över världen. Och sen plockades det här upp av OECD, intressant nog, och gjordes om från en sammanfattande analys till en sorts reformagenda, till en sorts normativ idé om hur man skulle göra. Det där i sig tycker jag är intressant, hur forskarnas analyser görs om till receptböcker eller reformagender. Men vad Christopher Hood såg var det som han kallade för varianter på ett tema. Och det var ju väldigt generella saker som han lyfte upp här, eftersom han skulle göra de här jämförelserna. Det handlade om att det var det privata företaget som var förebilden för offentlig verksamhet. Det var företagsekonomiska styrmodeller. Det var mer management, mer marknad. Man skulle avreglera och skära ner den offentliga verksamheten. Och den skulle bli effektivare. Och det här var ju inte ett stort program. Utan som jag sa, det var ju massa saker som hände. Som han sen sammanfattade i den här analysen. Och jag har bara skrivit ner här på den här bilden. Några varianter som vi har mött genom åren med mål- och resultatstyrning, profilering, affärsmässig redovisning, individuell lönesättning, nya sätt att tillsätta och värdera chefer, administrativa standarder, kvalitetssäkringssystem som hämtas från industrin, kommunikationsstrategier, marknadsföring, varumärkesarbete, allt det här lades in under den här begreppet, den här etiketten New Public Management. Och hur gick det med det då? Ja, det handlade alltså inte, och det tycker jag är viktigt, det handlade inte om en reform, utan det var massa saker som hände. Och då är det ju hart när omöjligt att mäta konsekvenser och resultat av enskilda styrmodellers införande. Vi vet egentligen inte om det här har, vilket som har varit bra eller dåligt. Det är svårt att mäta orsaker och verkan här. Men det vi ser och det vi såg tidigt, det var att när den här strömmen av reformer kom, så ledde det till en sorts kulturell förändring av språkbruk, av offentlighetens organisering. Man börjar jämföra sig med nya jämförelseobjekt, så att säga.
Och man börjar tala i väldigt generella termer om management, om ledning. Och det betyder ju också att hela mönstret för hur man rekryterade och hur man organiserade sig ändrades. Så att det blev väldigt mycket av en kulturell förändring. Men vi ska komma ihåg, och det kommer bli ett återkommande tema här. Det här var ju inte någonting som handlade om sjukvård först och främst. Utan det här kom ju liksom långt bortifrån och långt uppifrån. Och det var väldigt generellt. Och det var då först en statsvetare som satte samman alla de här olika reformerna som handlade om allt som var offentlig verksamhet. Och sen så togs det upp då alltså av OECD. Och sen när det landar ner i sjukvården så är det alltså inte verksamheten som står i fokus på något sätt. Och jag vill påstå att det nästan aldrig når verksamheten. Och det blir ett återkommande tema här. När, jag kommer ihåg när det här började då på 90-talet så hade jag bland annat blev tillfrågad om att ha en seminarieserie på Länsstyrelsen i Stockholm. Och den där hette TUP, tillsyn och uppföljning. Och då var det väldigt, då fick man nästan inte använda ord utvärdering och man fick nästan inte använda ord om granskning. Därför allt skulle sköta sig själv. Det var liksom den här idén om den fria marknaden. Man skulle inte centralstyra. Det präglade också i början Skolverket. Man skulle inte sätta centrala standarder för hur skolan skulle utvecklas och så vidare. Utan man skulle på något sätt, det skulle vara den fria marknadstänkandet. Men det där funkade ju inte så bra. Och då kommer granskningssamhället. Och jag är lite mån om här att skilja mellan New Public Management och granskningssamhället då. Och det, granskningssamhället är faktiskt från början min översättning av det som också en brittisk forskare, men den här gången en redovisningsforskare och filosof som heter Michael Power, som myntade begreppet Audit Society. Och han såg då utvecklingen, hur revision bredde ut sig och kom att appliceras på alla möjliga nya områden. Och det fick också resultat att det var ett samhälle där verksamheter kom att utformas för att bli reviderbara. Man utformade dem för att man visste att revisorn skulle komma. Vi såg en liknande sätt, en liknande utveckling i Sverige. Men här var det mera utvärderingar och det var en lite annan bas för det. Och därför så, visst var då Michael Powers idé här att det blev bredare och bredare det här med revision och kom in på nya områden och blev mer generellt hela tiden. Men vi översatte det i alla fall till granskningssamhället och det har ju kommit att bli en begrepp som vi använder mycket. Så att på det sättet så kom alltså mycket mer av kontroll och det är ju det som vi nu talar om ofta som New Public Management. Detta dokumenterande, utvärderande, granskande. Vad var det då för drivkrafter bakom det här granskningssamhället? Ja, dels var det då en reaktion på att det gick inte att lämna allt fritt som det här liksom det fria osynliga handen tänkandet med marknaden, utan det gällde att liksom ha koll på vad man gjorde. Och men det fanns både efterfrågan och utbud här kan man säga som drev det här. Dels fanns det en från bokföring som jag lärde mig när jag läste företagsekonomi i början till ekonomistyrning, de ekonomiska verktygen sa Erika var väldigt mycket. Det var ju det som är styrning idag. Vi tänker nästan styrning och ekonomi som liknande. Och sen fanns det den här idén med kvalitetssäkring att man skulle revidera, kontrollera kontrollverksamheten så det blev lager av kontroll så att säga. Men sen fanns det, tycker jag är intressant, det fanns en tidstypisk strävan efter transparens och det nämnde också Erika.
Jag brukar ha med bilder, men nu var jag lite slarvig och inte hade det. Men jag brukar ha med bilder på operahus här, för att det finns ju, arkitekturen är ju så tacksam, för den talar om så mycket för oss om de tidstypiska trenderna som vi lever i. Och vi har ju en strävan efter transparens som vi ser i arkitekturen, inte minst. Det ska vara genomskinligt. Jag kommer ihåg att jag tillbringade mycket tid på Stanford på den tiden, och de byggde ett hus som inte bara var helt genomskinligt utan också saknade hörn, som man inte skulle gömma sig i hörnen, utan det skulle, allt skulle vara öppet och man skulle mötas och så vidare. Va? Och det fanns ju en sån idé då. Och transparens hängde ju också ihop med det här med transparens för att välja. Man stärkte liksom, i skolan var det stärkta elever, i universiteten var det stärkta studenter, och i sjukvården var det väl i viss mån stärkta patienter, som en strävan åtminstone. Men sen fanns det ansvarsutkrävande förstås. I det här systemet, om man då släppte allting fritt, vem har då ansvar? Men vi ska inte heller glömma bort, om jag kallar det för utbudsdriven utveckling. Ni hör att jag är ekonom, jag har en sorts sånt tänkande i mig. Det fanns ju ökade möjligheter att dokumentera, sammanställa och följa upp. Och inom sjukvården har vi ju den här resan till exempel med kvalitetsregister som efterhand öppnades upp och användes mer för att jämföra. Och sen hade vi då ett misstroende, och där talar Mike Power om misstroendespiraler. Alltså ju mer man granskar, desto mer fel upptäcker man ju. Och då kan det leda till misstroende, och så efterfrågas mera granskning. Och sen så följer man upp mer och så vidare. Och sen just det här granskning för att bli granskningsbar. Alltså om man vet att det ska komma någon och utvärdera en efteråt utifrån, så gör man antingen, om man blir tillsagd eller också på eget bevåg, egna utvärderingar först. Så att det blir en massa spiraler i det här, och de är inte så lätta att bryta. Mycket av det här är ju vettigt och klokt, att man ska utkräva ansvar, att man ska ha transparenta, att man ska kunna veta vad som händer, att man ska kunna välja, om vi nu har ett system med fritt val. Så att, men det här har ju blivit så omfattande, så vi pratar ju hela tiden om att det ska minskas, men det visar sig väldigt svårt att minska. Sen är det tredje, som då är mitt favoritområde, men som talas mindre kanske om. Och jag är väldigt inspirerad av den här boken och de forskarna som har skrivit om hyperorganization. Alltså vi har fått ett samhälle där vi organiserar och organiserar och organiserar. Vi bildar nya organisationer. I den mån det går att räkna organisationer, så visar nästan alla kurvor sån här exponentiell tillväxt. När det gäller en sån sak som myndigheter, så kan vi se att det har inte blivit så jättemånga fler myndigheter. Men då vet vi att många myndigheter har slagit samman. Alltså det är en ganska stabil antal myndigheter, men många har ju slagit samman och så skapas det nya. Så det är väldigt lätt att skapa nya organisationer. Men som organisationsforskare, det första man lärde sig nästan på kurserna i organisationsteori, det var att startar man en organisation, så startar man också intressen för att bevara den organisationen. Det är väldigt svårt, det vet vi ju, att lägga ner organisationer. Så att trots att ett av ledorden bakom det här med New Public Management har varit avbyråkratisering, så kan vi se att organisationer blir fler och fler. Och varje organisation ska ha en ledare, ofta en styrelse, en rådgivande grupp, en administration, en kommunikatör och så vidare och så vidare. Och det finns alltså det här som de beskriver här som elaborated formal structures. Alltså det finns generella recept för vad ska man ha för formella strukturer. Och det här är ju då någonting som växer till hela tiden. Och
John Myers förklaring på det här, det är inte att det blir effektivare, men för att vara legitim, för att vara liksom visa sig tagen på allvar, så ska man följa ett sånt här global blueprint. Och det handlar väldigt mycket om att organisationer växer och upp ovan, alltså overheaden växer, eller överbyggnaden. Och det blir ett tätare befolkat organisationslandskap. Och den här konstiga bilden här, det är faktiskt en studie vi gjorde för ett antal år sedan där vi skulle räkna och se alla organisationer som fanns när det gäller europeisk policy om högre utbildning och forskning. Och så tittar vi hur de hänvisar till varandra på sina hemsidor, och så gjorde vi en sån här karta. Och den är ju en ganska svart moln här. Det visar bara hur många europeiska sådana organisationer det finns på ett annat område, men det ser nästan likadant ut överallt. Så att just det här med hyperorganisering är någonting som präglar alla sektorer i samhället. Nu har jag berättat om tre generella reformvågor, och ni har hört mycket om åtminstone de två första. De talas väldigt ofta om. Men jag ville bara göra det för att påminna oss om att de här reformerna kommer utifrån. Det är generella reformidéer. De har inget verksamhet i sig. Det handlar om att organisera och styra. Men vad man ska styra, det finns inte med i reformerna. De är ju absolut inte sjukvårdsspecifika, även om det finns specifika resursfördelningssystem som naturligtvis är en del av hela det här paketet. De här reformvågorna är väldigt mycket lösningsdrivna. Alltså det är inte problem ursprungligen, utan det är lösningar som kommer som känns attraktiva. Så det finns få eller inga konsekvensanalyser gjorda, och det är väldigt svårt att också följa upp eftersom det är stora paket av reformer. Och det finns rätt få analyser av hur befintlig verksamhet påverkas. Och vi forskare kanske är också lite skyldiga till det, särskilt vi organisationsforskare. Vi beskylls ibland för att springa efter reformatörerna och säga nu har ni gjort fel. Och sen så gör vi inget mer av det. Och själv har jag försökt att vända på det då. Och just Kristina talade om att jag nu försöker forska om kollegialitet. En av de former för organisering inom universitet särskilt. Som då är ifrågasatt och undanknuffas av de här reformerna. Men det är svårt. Det är svårt att se vägen från de här generella reformerna till verksamheten och vad som händer med den. Det vi vet, det är att det sker en ökad särkoppling. Vi talar om decoupling. Alltså reformerna och ledningsskiktet lever i sin värld. Och verksamheten lever i sin värld. Och de måste ju kunna tala med varandra. Och det där kräver en massa översättningsarbete, om jag får uttrycka det så. Och det tar väldigt mycket jobb. Både att översätta reformerna till det specifika, men också all den här dokumentationen som vi talar om till exempel. Och det leder till en viss otydlighet. Så att, och samtidigt då så göds reformerna av krisstämning. Vad ska man göra åt det här då? Jag tror inte att det går att vrida klockan tillbaka. Vi har också ett samhälle där personer kräver mycket mer av ansvarstagande, av inflytande, av transparens till exempel. Men nya stora generella reformer förefaller inte heller vara den rätta lösningen. Det verkar som man griper efter det här stora liksom, paketet. Kan vi rensa i komplexiteten? Jag skrev en liten uppsats som Erika hade läst och som det här baseras på. Där föreslog jag lite, kanske lite överilat på slutet, ett organisatoriskt rivningsprogram.
Jag vet inte. Men jag tror att om man ska rensa så gör man inte det genom att lansera en ny stor reform. Utan man får rensa, då måste man göra det ur ett verksamhetsperspektiv. Det är verksamheten som måste få bedöma om reformerna har fått något genomslag överhuvudtaget. Och då måste ju det offentliga uppdraget, och här kommer min lilla etiska aspekt här på slutet. Då måste ju det offentliga uppdraget få komma i fokus. För vi ska komma ihåg att hela den här reformvågen startade med att säga att det offentliga är besvärligt. Vi ska inte liksom, det ska vi på något sätt inte upprätthålla. Men vi måste väl ändå fundera över vad kärnan är i det offentliga uppdraget. Och då tror jag precis som Erika att de etiska implikationerna av alla de här reformerna är till stor del outredda. Och därför välkomnar jag i allra högsta grad den forskningsinriktning som Erika och hennes kollegor står för. Det har varit kanske lite för mycket att vi forskare som i och för sig är kritiska mot reformerna, talar samma språk som reformatörerna. Jag tror det är bra att få in flera röster i de här uppföljande diskussionerna om reformerna. Så jag hoppas på det idag och jag hoppas jag lär mig mycket av det idag. Tack! Tack så hemskt mycket, Kerstin. Vilken start vi fick och vilken utblick mot det här fältet. Tack. Jag har många frågor till dig och jag tror säkert att ni har många också. Men nu är det min stund här. Och ja, visst. Du nämnde hyperorganisering som en trend som är väldigt påtaglig. Inte bara inom hälso- och sjukvården utan inom alla organisatoriska fält, inte minst offentlig sektor. Där lager på lager utav reformer staplas på varandra, ofta dåligt sammankopplade. Det här med hyperorganisering, finns det en gräns för det här? Och är det inte risk då att just de här etiska aspekterna utav reformers effekter döljs eller försvinner ut i bakdörren så att säga, när vi är så upptagna av att hyperorganisera? Ja, absolut. Det var därför jag föreslog ett rivningsprogram i den där, kanske inte så seriösa, analysen. Det leder ju till oklarhet. Alltså mycket av hela den här granskningen var därför jag ville ha de här tre efter varandra. För de liksom motverkar ju varandra. Granskningssamhällets hela idé är ju transparens och tydlighet och att man ska få veta vad som händer och fördela ansvar. Men om man ska organisera nytt hela tiden så blir det ju en oklarhet. Och det blir kanske för fragmenterat, mycket dubbelarbete. Mm. Och här är ju översättarna, som du nämnde, väldigt viktiga. De som kommer närmare praktiken. Vilka är de? Hur kan vi identifiera dem? För det är ju där väldigt mycket av hopkopplingen måste ske. Jag tror att organisationer har blivit bättre på det här. Jag tror inte de fanns tidigare ens en gång. Jag gjorde en studie i början på 90-talet på Kronofogdemyndigheten. Och Kronofogdemyndigheten skulle då kundorienteras, för det var dagens språk då. Och då gick jag runt och frågade, vem är kunden? Och fängelser kan man ju göra samma idé med då, fängelsekunder. Och det var lite grann så, va? Alltså kund var ju ett negativt begrepp i Kronofogden. Och de förstod ju inte vad kund, de som var ute på golvet eller ute hos gäldenärerna. För kund var ju ett så abstrakt begrepp. Det var skattebetalarna. Det var de man var till för. Men vem tänker skattebetalare när man säger ordet kund om man inte får veta det? Och det var min slutsats då, att det fanns inga översättare. Jag tror att det har blivit bättre. Men det tar ju så mycket kraft. På jakt efter översättarna kanske, nästa steg. Men kanske ännu viktigare är översättarna åt andra hållet.
Alltså att översätta det som verkligen händer ute på kliniker, avdelningar i öppenvården till de som är satta att samordna och leda. Mm. För särskilt när man tar in ledare som då är generella ledare som inte kommer inifrån verksamheten. Hur ska de begripa vad som händer? Ja, det är en bra fråga. Och när vi då talar om praktiken och verksamheten så tänkte jag ta upp en sista fråga. Det här med mätningar utav verksamheten eller konsekvenser av reformer. Du nämnde att de här kan ha ganska perversa bumerangeffekter. Alltså att vi gör oss granskningsbara så att vi liksom kan få fram det positiva vi har uträttat. Är det inte risk då att frågor som är lite svåra att få tag på, som etik och annat, döljs i skuggan av det som vi kan få syn på? Vad jättebra att du ställde den frågan, för det glömde jag bort i hastigheten. För det är en av huvudpunkterna som Mike Power tar upp i det här med Audit Society. Att det är klart att man mäter det som låter sig mätas. Och därför behöver man ju kombinera mätningar med faktiskt en kvalitativ diskussion. Vad är det vi får fram här? Det tror jag också man har blivit lite bättre på sen då Mike Powers bok kom. Då. Det är ju ganska många år sedan nu. Tänk, vi hinner en fråga till. Fantastiskt. Ja, du nämnde också att reformer drivs på utav en krisstämning. Och det kan vi ju känna av idag och har gjort nu i minst ett par år bak i tiden. Det här är någonting som är väldigt aktuellt och som kanske är lite riskfyllt också i de tider vi lever i idag. Kan du säga någonting mer om det? Vad finns möjligheterna för oss att plocka fram etiska dimensioner i reformers effekter under kristid? Ja, jag tror man måste involvera personer som faktiskt verkar ute i verksamheten. Det tar tid. Och det tar resurser. Men finns det så mycket andra vägar? Jag tror inte på de här stora reformerna. För de stora reformerna, då blir det väldigt abstrakt och väldigt långt bort. Utan om man verkligen ska komma någon vart och fundera över vad spelar det för roll allt det här mätandet? Vad är det som vi behöver? Då måste ju de som faktiskt kan verksamheten involveras. Mm. Så att det låter lite så här blåögt kanske. Men mera verksamhetsfokus i allt det här. Och då kanske man inte kan reformera alla offentliga verksamheter på samma sätt. Från Tullverket till skolan, till sjukvården. Mm. Utan man kanske måste ha en lite grann av en nerifrån rörelse också. Mm. Nu har jag tagit de generella reformer som är tacksamma att ta. Det finns ju också sektorspecifika reformer mitt i allt det här förstås. Men ibland drunknar de i de här generella organisationsvågorna. Mm. Tack så hemskt mycket, Kerstin. Mycket att tänka på. Tack.